Hej då. Då har ni svarat på det här samtalet, internet och skolan. Hur tycker du att det gick? Jag tyckte det gick bra faktiskt. Jag var lite nervös där, för att det är alltid... Jag talade ju om det här med auktoriteter och hur jag någonstans var en auktoritet där inne. Samtidigt så förstår jag ju att det finns människor som har en annan syn på auktoriteter, och för dem så är den skolade auktoriteten den naturliga auktoriteten. Men det kändes som att det gick bra, att kanske tog någon slags position där i folks medvetande. Härligt, härligt. Varför är internet så viktigt i skolan då? Nej, men det handlar egentligen om att tillgången till information och tillgången till kunskap är viktigt i skolan. Och internet öppnar upp den tillgången på ett sätt som vi liksom aldrig har sett förut. Boken som medel är ju faktiskt en kompilerad informationsmängd som man var tvungen att kompilera därför det var svårt att funka. Och därför är internet viktigt, för man ska komma åt den kunskapen som finns. Och ännu mer viktigt kanske att man ska komma åt den kunskapen som förnyas. Därför att den klassiska sättet att komma åt kunskapet är ju faktiskt att den här litteraturen som finns genomgår en tröghetsprocess som vi inte upplever på nätet på samma sätt. Och här har vi mer tillgång till realtid. Så därför är det viktigt som grund. Mm. Du var inne på det lite nu och lite även under när du pratade förut, att man kanske får använda, eller chans att arbeta lite mer individuellt i sitt informationssökande när man arbetar med internet. Hur tänker du att det skulle kunna se ut i skolan? Nej, men jag tror att det handlar väldigt mycket om att förstå att... jag tog ju ett exempel där inne där jag talade om att jag till exempel åkte skateboard och snowboard när jag gick i 7an, 8an, 9an. Och så sa jag liksom det att när vi läste glosor på tyska så fick vi lära oss om Brandenburger Platz i Tyskland, som är helt ointressant för mig. Jag tror vi läste om... Jag har något minne också om att vi läste om deras tv-mast som är väldigt stor i någon stad, jag kommer inte ihåg sådär. Det var ju helt ointressant. Men mitt lärande i tyska hade inte varit sämre, tror jag, om jag hade lärt mig att läsa om skateboardingkulturen i Tyskland. Men jag hade definitivt varit mer engagerad. Så att för mig handlade det liksom det där om att låta människor följa sina egna intressen. Såklart, så länge de uppnår kunskapsbasen så att säga. Så det förändrar liksom synen på vad man ska lära sig och hur man ska lära sig. Och att man någonstans kanske tidigare, jag tror man skulle vara bekänt av att tidigare i livet också kunna följa sina egna passioner istället för att liksom följa den tänkta passionen i massan. Om vi tar ett sådant initiativ då som webbstjärnan, vad tycker du om det? Tycker du att det är lovvärt och varför? Och ja, alltså jag tycker för det första tycker jag alla initiativ som på något sätt flyttar vår syn på hur skolan ska förändras är lovvärt. Och webbstjärnan är ju ett sådant initiativ, så det är ju otroligt positivt att det initiativet sprider kunskapen om vad webben gör och hur man lär sig i webben så att säga. Men även där måste man hela tiden vara varsam på att man inte fastnar i att man etablerar strukturer som sen blir bekväma att upprätthålla. Det är det största. Man pratar till exempel väldigt mycket om att få skolor att blogga, vilket jag fortfarande tycker är helt rätt. Men det är inte säkert att det är bara bloggar vi ska hålla på med. Och då finns det alltid den här risken av att man fastnar i någonting. Så att så länge webbstjärnan är förändlig så tycker jag att det är ett väldigt bra initiativ. Det är viktigt. Till sist då, hur gör man för att bibehålla den här innovationslusten och sånt där, det som du pratar om lite, att man ska hela tiden förnya sig i skolan? Hur ska man arbeta för att hela tiden på nytt föda skolan? Alltså jag tror att det handlar om att det är en process att komma dit. Jag själv jobbar ju med innovation väldigt mycket, och att det stora hotet för innovation är framgång. Om man gör någonting, säg att webbstjärnan, vi tar det som ett exempel, webbstjärnan blir väldigt populär, många skolor hänger på. Då tycker man ju att man har hittat en framgångsformel för hur man ska utveckla skolan kring kunskapen om webben. Det viktigaste liksom man måste tänka på när det gäller innovation, det är att faktiskt frågasätta om det där är det bästa sättet, för att det kanske har kommit något nytt där ute som får det på att förändra det. Så att man måste liksom gå in i alla diskussioner om någonting med liksom första frågan är, finns det något nytt? Så innoverar man, tror jag. Så hotet mot det här är ju framgång. Det är ju väldigt vanligt att man ser företag till exempel som släpper en produkt och så blir den framgångsrik. Då vågar man inte skapa en ny produkt, för man är ju rädd för att förlora försäljningen på den här produkten som var så bra. Och så tycker man att det är ändå så bra. Så man måste hela tiden våga utsätta sin egen tanke för liksom konkurrens på något sätt. Tack så jättemycket. Tack.